Do you want to see me naked? Okej. Då sätter vi igång. Hej, där är Filip och välkomna ska ni vara till ytterligare av den här serien där vi firar Philips Supershow som fyller 15 år. Och jag kommer nämligen att reagera på video, men också andra saker kommer jag att bjuda till er. Och det är vad det här avsnittet kommer att handla om. För nu så ska vi gå tillbaka till tiden, till 90-talen, till början av 2000-talet, till min barndom, där innan YouTube fanns, innan jag flyttade till Stockholm och innan jag startade Philips Supershow. Jag pratar nämligen om att vi ska titta från min hemstad Umeå. Och det kommer att vara så att jag kommer att använda Google Maps för att hitta de platserna och visa lite bilder från Street View, och även om de har några bilder att visa där, och berätta er om min barndom när jag bodde i Umeå. Så nu gör vi så att nu trycker vi på enter och börjar upptäcka min hemstad Umeå. Och för att börja med den här resan så vet jag att många er undrar så här: vad är Umeå? Vad tänker jag? Vad är det första jag ser när jag tänker på staden Umeå? Då ska jag visa en bild här så ni förstår vad det handlar om. Då ska vi se om jag hittar den här platsen. Då tar vi den här gubben och släpper ner här. Och ja, vi ser ingenting bland träden. Kanske jag får googla fram bilden så ni kan förstå vad jag menar. Yes! Här har vi bilden. Den är så liten så ni förstår. Men det här är förstås det första bilden som man tänker sig om man tänker på staden Umeå. Det här är faktiskt vad jag är uppväxt. Ja, inte på den där Scandic Hotel utan hela stan som jag är uppväxt alltså. Och då kanske jag ska visa er hur det är att åka in i stan. Då tar vi den här lilla gubben och släpper ner i vägen. Och nu ska vi se här om jag hittar på bra ställe. Det är lite suddig idag. Jag tror jag är på fel ställe. Vad är jag? Kolla, här har vi träna. Nu ska vi se. Just det, jag är inte där. Nu ska vi se, kan man hoppa? Yes, bra, då hoppar jag över det. Och här är förstås vägen när vi åker in till stan. Och här ser ni bilden över staden Umeå. Vi har en här som jag inte vet vad det är, men här är ju Scandic Hotel. Och jag minns ju faktiskt en gång där min klass var en gång där inne, fast då var vi bara uppe på toppen just för att se utsikt över självaste stan. Och det var faktiskt roligt. Sen kan jag också säga att den här finns inte på min barndom, så jag vet inte vad det är. Så det här är faktiskt vägen som vi åker in. Och det är nästan som att jag går tillbaka till min barndom det här. Och det här är ju nu korsningen. Och jag vet att vi brukar åka åt höger härifrån om vi ska in till den här torget. Men vi kan fortsätta framåt så får ni se hur det här ser ut. Kolla, där har vi cykelgaraget. Och se om det är någonting som jag känner till sig. Ja, här känner jag till mig. Här känner jag. Här är ju Max hamburgerrestaurangen. Och en rolig sak, det är just att från början så var ju Max det enda vi åt ju. För jag minns ju faktiskt någonstans kanske på 90-talet att det enda vi åt var ju Max. Vi hade ju inte McDonalds eller Burger King. Jag vet ju faktiskt att McDonalds kom ju efteråt. Och nu ska vi se om jag kan hitta den här stället. Det är någonstans här vid torget. Så nu ska vi se. Här har vi också Max. Också den andra Max. Men jag minns ju inte att det såg ut så här. Men det låg ju på samma ställe. Och här har vi faktiskt ingången till Kungspassagen. Men jag tror att de har slutat med det. Och började öppna upp. Nu ska vi se om jag kan få fram det här. Om det är Utopia eller vad kallar ni där uppe i Umeå? Är det Utopia eller Utopia? Men nu ska jag visa det första McDonalds som öppnade. Och det var just här som den allra första McDonalds i Umeå öppnade. Så
det var faktiskt en stor grej när den öppnade. Och här är ju gallerian som nu för tiden heter ju MVG. Men förut så heter det ju Victoria gallerian. Och jag vet ju att i den här gallerian så hade de det bästa tv-spelaffär som någonsin har haft. Och jag vet ju att vi hade också förut haft Games. Och ni minns ju det där Games. Men jag kan säga så här att det kan inte slå den här tv-spel, jag tror att det heter tv-speloteket när de hade det i Victoria gallerian. För den hade ju inte bara nya spel men även också massor av gamla spel. Och här har vi den här som ni också kan känna till, den här byggnaden. Och det heter ju Rådhuset den här, och hela det här området heter ju Rådhustorget. Och en rolig sak som jag kan visa här från Rådhustorget, men det ser ut som att de har tagit bort den här trappan. Men de hade ju förut en trappa som heter ju Apberget. Och vad jag vet med det här med Apberget är ju att där kan man ju alltså sitta och hänga med varandra och prata med sina kompisar och träffas där. Och förut var ju också en liten podium som stod här i mitten. Men nu ser det ut som att de har gjort om det, så Apberget finns inte längre. Det tycker jag är väldigt synd. Och här har vi Stadium. Stadium känner vi alla till, och jag kan säga så här, jag tycker faktiskt att det är roligt den här löpningsbanan, eftersom att det här är en grej när man är liten, där man ska börja göra sig för starten och börja springa in i affären. Det tycker jag faktiskt är det roligt att göra när man kommer till Stadium. Och nu kommer vi till någonting som är väldigt nostalgiskt. Det här är den gamla godisaffären som heter, vad heter det? Sega Råttan Godis. Nostalgisk. Segan Råttan, ja. Och så har vi den här områden som ser ut som att de håller på att bygga om. Men jag kan gissa så här att den här platsen var ju busshållplats. Men det ser ut som att de har ändrat här nu när jag såg den där skylten. Men det ser ut som faktiskt att de har gjort om hela det här som jag minns. Titta, här har vi också en busshållplats. Och nu gör vi så, nu fortsätter vi resan. Och det här byggnaden känner jag till. För vi ska nämligen åka iväg till Ersboda, så får ni se hur Ersbodan ser ut. Och ni ser ju faktiskt på direkt hur långt det är att åka till Ersboda. Ja, det är en väldigt lång väg det här. Och så sen efter den här långa vägen tror jag faktiskt att vi kommer snart fram. Ja, kommer vi snart fram till Ersboda? Ja, nu börjar vi närma oss till Ersbodan, till rondellen. Yes, vi är här på rondellen och här har ni det. Ersboda-rondellen. Och här ser det ut, självaste Ersbodan. Och jag minns ju faktiskt att här så brukar vi mest då vara på de här storhandel här borta. Nu ska vi se om vi kommer in dit till den här storhandel. Ja, jag tror vi kommer in. Ja, men titta, vi kom in. Bra! Så här har ni den här självaste storhandel. Och ja, nu heter det ju Stora Coop, men innan var det ju Ops de hade ju där förut. Och det är där vi brukar ju alltid åka när vi ska storhandla. Och nu ska jag visa en intressant sak nu när vi går till det här. Här ser vi att det är ju Willys, men förut så minns jag att det var någon sån här köpcenter. Jag tror det heter någonting med Uggla. Och det var ju faktiskt på kort tag öppen och sen så stängde de ner den. Det är lite synd. Skulle ha spenderat mer på den där köpcenter. Och här, den här platsen, vad det nu heter. Och det var faktiskt en stor grej att öppna 3 stycken ställen som McDonald's, Statoil som nu heter Circle K och Ford. Och jag minns faktiskt evenemangen när de öppnade upp det där stället, och det var att de hade ju den här lådbilstävlingen där alla fick ju göra sin egen lådbil, ta med sig till den där platsen och så ska man åka ner för den här halmbacke. Och det var faktiskt roligt att se, och det är lite synd för det hade varit någonting att göra en lådbil och vara med. Och så här ser ut det här stället, och ja, jag minns ju faktiskt när vi åkte in i detta. Och ja, här har vi också när vi kommer fram till det.
Här har vi också McDonalds som vi också brukar vara och käka. Men det här är någonting som jag minns en gång när vi var här. Vi hade ju som en bil, men eftersom att morsan skulle ju faktiskt åka till jobbet så måste hon ha en egen bil. Så då var vi just den här stället och köpte en liten vit Ford Fiesta. Så då hade vi ju 2 bilar, så att farsan hade ett och morsan hade en egen, så att båda kan alltså ta sig till jobbet. Nu börjar vi närma oss till den här, som vi ser här, godishuset. Alltså den här godishusen, det var faktiskt den största godisaffären vi har varit med. Alltså den hade ju faktiskt mer utrymme än den här Segarottans godisaffären hade. För det trängs ju liten, men den här hade ju en stort utrymme och det sägs att den hade så mycket godis. Och så kan vi fortsätta här. Och det här är också som jag minns härifrån. Här var ju förut Barnens hus. Så var den som en liten elefant som logga. Och det var faktiskt en väldigt rolig leksaksaffär. Och jag minns också en gång när jag var inne i en sån där mörka ställe. Alltså då var det ju tv-spelsavdelning också. Och då minns jag att då körde jag Crash Bandicoot och påpekade att det där var nämligen det bästa som jag har kört. Och då hade de spelet på en sån här vit duk med projektorn på. Det var väldigt roligt. Och jag tyckte faktiskt att Crash Bandicoot var ju roligt spel. Och jag tror att det var 3:an som jag körde. Jag hade ju inte det spelet själv tills nu för tiden har jag Crash Bandicoot fast till modernare konsoler. Men nu tror jag att vi kan fortsätta här och jag tror vi avslutar Ersbodan någonstans, kanske inte här, kanske lite längre bort. För det finns ju en bowlinghall någonstans. Ja men titta, jag hittade den på direkt. Här har vi den bowlinghallen där vi brukar bowla. Och ja, också har vi haft lite så här bowlingkalas som jag hade, och jag tror även en av mina kompisar hade ju bowlingkalas en gång. Så det var faktiskt Ersboda och jag tror vi fortsätter resan någonstans här. Ja, jag ska kanske visa vilken skola som jag gick och nu hittar jag den stället, Berghem, och nu ska vi se. Ja men titta, jag hittade den här stället på direkt. Kolla på den här bilden. Här är ju min skola som jag gick, Berghems skola. Alltså det är nästan som att gå tillbaka till barndomen igen. Och det roligaste är ju att här ligger ju Berghemsskolan. Men här på där det står Västerbottens museum, här ligger ju Gamlia. Och det är just här de här gamla stugor finns som, ja ni ser ju, här är en av de stugorna. Jag tror inte vi kommer närmare dit. Och där brukar vi ju ha skolavslutningen. Och jag gick ju förstås i låg- och mellanstadiet. Vi gick ju faktiskt i lågstadiet på de här små stugorna. Jag tror att det är från 1 till 3. Och en gång när vi skulle börja kanske, jag tror faktiskt att det är i 4:an eller 3:an som jag skulle börja. Och då minns jag faktiskt att då sa de så här att nu ska vi faktiskt byta lokal och börja på den här stora byggnaden. Och då kände vi oss så här att nu är inte vi små längre, nu är vi stora. Och det var förstås Berghemsskolan och nu tror jag faktiskt att vi ska fortsätta resa och ta sig till Strömpilen. Och nämligen den här som vi började sen efteråt och börja storhandla. Och jag minns ju nämligen den här loggan Strömpilen när man kommer dit. Så såg ju loggan ut så här. Och nu när jag försöker leta efter nästa ställe, jag börjar märka att den här sjön ser ut som en kaffekopp. Och här har vi stan och här emellan så har vi Umeälven. Och här har vi faktiskt Teg som, det är nästan som närmaste platsen som vi brukar vara på. Och nu ska vi se, här har vi faktiskt Circle K nu för tiden, men det var ju Statoil innan. Ja, nu för tiden heter det A3-arenan. Och jag har inte varit mycket på så här hockeymatcher, men det är där Björklöven brukar faktiskt spela.
Men jag vet att jag har varit på Melodifestivalen när de hade Umeå en gång i Umeå. Jag vet att jag har varit och åkt skridskor där borta. Och nu så ska vi nämligen avsluta den här resan. Och nu ska vi avsluta genom att ta sig till Röbäck. Och Röbäck är där jag bodde när jag bodde i Umeå. Så nu åker vi dit. Och ni ser ju hur långt det här är att åka till Röbäck. Och snart kommer vi dit. Och här har ni det. Röbäck. Och här ser ni nämligen skylten. Nu missar jag den här skylten. Här har ni det. Röbäck. Min barndomsställe som jag bodde förut. Och nu så kommer vi till min dagis här, som nu för tiden kallas för förskolan. Det fanns ju faktiskt olika avdelningen, och avdelningen är ju baserad på klädesplagg. Så den avdelning som jag gick på heter ju mössan, och jag tror att resten heter ju, jag kan gissa, handske finns det ju, halsduk tror jag det var ett ställe, och ja, jag tror det heter ju så. Och nu ska jag visa er det första platsen som jag bodde förut, och det blir svårt att hitta här, så nu måste jag gå tillbaka till kartan och hitta den där stället. Jag tror faktiskt att jag hittar, ja, någonstans här borta bodde jag först. Så det var det första vi bodde. Och jag minns ju faktiskt hur det såg ut där inne, men jag tror inte jag har så mycket minnen över vad jag gjorde. Men jag hörde ju faktiskt en gång att när jag var och lekte, och då var jag så här jätteliten. Då var det nästan som att då skulle jag komma över den här staketet, gungstaketen. Och mitt i allt så slog jag ju mitt huvud mot marken. Och jag minns faktiskt att morsan sa till mig att då hade jag en litet sten här på pannan. Så då hade hon tagit så här pincett och tog bort det. Så jag vet att jag har ju några gamla bilder, så man ser att jag hade en liten röd prick här på pannan. Och det var nämligen det första jag bodde här. Och nu kanske vi ska ta sig till den andra som jag minns ju verkligen mest. Och det är inte långt bort härifrån, men här uppe på den här vägen som heter ju Rosettvägen, här bodde jag förut. Och nu ska vi se om jag kan hitta den här radhusen någonstans. Ja, någonstans här bakom den här förrådet och garagen. Här bodde jag förut. Den andra stället som jag bodde. Och jag hade väldigt goda minnen när jag bodde där. Och en rolig sak nu när jag ser den här snöbilden, så är det ju just det här, det enda backen vi var när vi åkte ner för pulka. Och ja, väldigt roliga minnen hade man där. Så där har ni det. Min barndomsminnen när jag bodde i Umeå. Och det var väldigt roligt att se tillbaka vad jag har gjort och vad jag har gått och vad jag har varit på. Och det var faktiskt, ja, det känns som att man går tillbaka i barndomstiden när jag var liten och så. Och ja, det var minnen det. Så jag hoppas att ni tycker om det, och nästa gång när vi ses igen så fortsätter vi att titta på några gamla videor på Philips Super Show. Och har ni några frågor som ni vill ställa till mig, så kan ni skicka en e-mail till mig till philipsupershow@gmail.com. Alltså philipsupershow@gmail.com, och vi ses nästa gång. Hej!